Hej allihop! Idag så tänkte jag visa min läppglanskollektion eller lipglasskollektion. Gillar den här videon för helst en roomtour här hos mig då. Men ja, vi börjar helst med de där tuberna. Här har vi de här två tuberna som jag har här i handen. Men de här två är från Nivea. Och det är väldigt bra märke fast lite dyr. Men det är volymskin Wonderful. Men de här kostar 99, men det var extra pris för 25, så 2 för 50 kan man säga. Men först är det en jättestark rosa, sen är det typ lite skimrig brun. Men den här starka rosa är nummer 7 Berry, den här skimriga bruna är nummer 3 Copper. De här tuberna är köpt på Konsum eller Coop eller vad man kallar det. Sen har jag ett från Mio och jag fick det här från mamma någon gång, det här från Konsum eller Coop eller vad man kallar det som sagt. Men det kan ni glas i och glas on. Det här lackar och den där starka Nivea lipglanset, den lackar eller rinner ganska mycket. Och den här gör det också, men den här luktar jättegott. Den här luktar godis, verkligen godis. Men ge mig ditt glans nu. Jag råkar stänga mina ögon. Men ja. Men den här från Vevai lipgloss. Jag fick det här förra året i julklapp. Luktar helt okej. Men en vanlig rosa. Den är inte så stark. Men ja. Men det var alla tuberna. Så vi går vidare. Sen har jag tre stycken från Payrun. Och, eller hur man uttalar det. Det är gloss Sweatberry. Sweatberry. Eller vad man säger. Men de här tre. Och ja. Så här. Först är det här mörkrosa skimrig glitter. Och de här kostar 30 spänn på Coop Konsum. Men det här är nummer 37. Sweep. Och ni som inte vet är borsten. Typ så här. Och jag har inte använt de här mycket. Sorry, brorsan kom in. Men sen har jag en jätteljus rosa. Den här är lite mörkvit kan man säga. Men ja, jag menar 36. Och inte heller så mycket använd. Men det här är jättefint på läpparna. Men inte för mig. För att jag är mörkbrun. Man ska säga inte mörkbrun, men lite mörk. Så det passar inte. Men sen har jag en jättefin rosa och det här är min favorit Pinwheel. Stå flashig med rosa. Förlåt, men brorsa kom in. Men sen är det här jätteljus rosa. Den är nästan mörkvit. Men det är jättefin färg, fast inte för mig. Men, alltså det är för mig, men ja. Men jag har inte heller använt den så mycket, men ja. Men det är jättefint färg på. Det andra, eller flesta. Men inte för mig, för att jag är mörk och det här ljus, så det passar inte. Men ja. Och det är nummer 26. Sen har jag min favorit läppglans av de här Pinrun. Ja, men det är nummer 25. Det är en jättefin färg. Det är typ en rosa. Väldigt fin. Och jag har inte heller använt så mycket, men ja. Men den är typ jättestark rosa utan glitter och sånt. Det är väldigt snyggt. Sen har jag två stycken från, eller två stycken i samma form. Eller likadana form. Och, men det står inte var de kommer ifrån. Eller för den här är suddat och det här står det inget på. Men ja. Först är denna här jättefina lila glittriga. Och det här är lite discofärgat. Men det står verkligen ingenting. Det här är asgammalt. Jag vill ha det bara som en minne från en vän. Som hon gav mig där. När jag var 6 år eller 7 eller vad jag var. Och nu är jag 10. Och jag använder inte ett enda dugg. Men när jag var lite använde jag den här ganska mycket. Men nu har den blivit lite för gammal. Man ser också lite när man duttar i det. Men ja. Jag har det som en minne kvar. Sen har jag en typ liten halvombeige och det står inte nummer eller något för att allt är suddat. Men jag fick det här någon gång och det är inte exakt samma borste eller pensel. Det är en sån här läppglans. Jättefin.
Jag måste ta vänta. Vilka men. Ja. Jag har en från Loa Paris och det här är Glam Queen. Det är nummer 102. Det vad heter? World's in Pink. Jättefin färg. Men jag antar inte. Det är min kompis som har väntat så. Och det läcker ganska mycket ut så. Ja. Men den här. Sen har jag en från Not. Jag fick den av min vän. Men jag tror den här är från Ryssland. Den är oavvänd av henne då. Men den är aslång. Jag har inte använt den. Alltså den här luktar jättegott ska jag säga. Det här luktar mandarin. Seriöst. Men ja, det här luktar mandarin. Jättegott. Man måste äta det. Sen har jag en från Nordic Apple Sweden. men det är ett Stardust. Alltså, jag tycker att det är asäckligt. Det är inte äckligt, men väldigt kul att doppa i det. För det är asmycket klibbigt där inne. Men när man lägger på läpparna blir det inte. Men det är helt fullt. Det luktar supergott. Men ja, jag fick det här i julklapp. Sen har jag en från någon marknad sak. Den kostar bara 5 kronor. Nummer 60. Det är jättefint färg, men förlåt vad jag sa, inte var vissa kom ifrån, men jag kan bara svära att alla kommer nästan ifrån Konsumkopp. Eller hur man kallar det. Så ja, men ni kan bara typ skriva ner i kommentaren vad ni undrar för något om läppglansen eller var den där kom ifrån, hur mycket den kostar eller sånt. Så ja, hej då, gilla videon helst för en roomtour!